Se att de är deras utdelning också. Så. Ja, Matti Vass framåt idag. Christensen öppnar och en jätteräddning. Erik Andersson får en chans till. Och då är Tukkola matchens målvakt för två sammanhållna sekunder. Med två mycket vassa räddningar för att hålla Färjestad i spelet. Vilka räddningar han står för att täcka Tukkola i det läget. I ryggen. Och får två minuters utvisning. Och sen Tukkolas strålande. Först den och den han slänger ut där är ju sjukt viktig för Färjestad att han lyckas ta. Hålla laget kvar i matchen. Räddning står numera på Tukkolas konto. Med två kalasräddningar. Ja, och...